Hej! Idag så ska vi titta på ett spel som heter Railroad Inc. Det är ett litet fint spel som där man som spelare ska bygga räls och koppla ihop dem på olika sätt. Spelet är för 1-6 spelare och tar ungefär 20-30 minuter att spela. Den här versionen heter Blazing Red Edition och det finns en nästan identisk produkt som heter Railroad Inc. Deep Blue Edition. De här två kan man kombinera då och spela så att man kan spela upp till 12 personer. Jag har aldrig någonsin spelat ett spel med 12 personer och tror att jag har ganska svårt att få ihop 12 personer att spela med, så jag kommer inte kunna prova det. Men möjligheten finns i alla fall. Vi ska ta och titta vad som finns i lådan och se hur man spelar det. Railroad Inc. När man öppnar lådan, där hittar vi spelbrickorna, 6 stycken, såna här. Vi hittar även 6 stycken pennor. Pennor som går att skriva med och sudda bort. Och som även har en liten kvast här uppe, ser det ut som. Och sen så har vi 4 tärningar. Och det här är grundtärningarna. Sen har vi även 4 stycken tärningar som är till för expansionen. Det är alltså 2 meteorittärningar och 2 lavatärningar. De kommer vi inte att gå igenom idag, utan vi ska satsa på att bara titta lite kort på hur man spelar grundspelet Railroad Inc. Målet i spelet det är att koppla ihop så många av de här in- och utvägarna som möjligt. Och det gör man genom att rita dem in de här vägarna som dyker upp på tärningarna när man slår. Och det här ska då ske och spelas under 7 runder. På kortet har vi här hur de olika vägarna ser ut och hur de kan kopplas ihop. I den undre raden här så ser vi de olika tärningsalternativen som kommer dyka upp när man slår. Här nere har vi en poängräknare och en poängtabell. Så för att spela då så tar alla varsin poängbricka, varsin penna. Och sen så slår man tärningarna. Och då ser vi de här som dök upp. Då kan man förslagsvis sätta en prick på dem som dök upp. Den här dök upp 2 gånger till exempel. Vill man inte göra det så kan man ju bara givetvis bara rita i dem direkt också. Så om vi tar den här tärningen så har den en sån här form. Och den här tärningen, den svänger upp här så. Och den här svänger hit. Sen är det ju frågan om jag ska rita in den här. Den kanske jag får börja med här uppe. Oj, vad fult det blev. Ja, ni ser själv. Jag ritar som en kratta. Men ja, det där får jag ju nästan ta sig ut och rita om. Gör om, gör rätt, säger de. Så där. Och så. Nu ser det. Nu skulle man kunna gissa att det var en väg i alla fall. Och så där fortsätter man
i 7 runder. Och för att få poäng så måste de här vägarna eller järnvägarna sluta i en ytterligare ett sånt här, en sån här liksom grön pil här. De som inte gör det, de får man minuspoäng för. Och efter 7 runder så räknar man ut hur många poäng varje spelare har. Om du sen då lyckas och få de här vägarna och järnvägarna att gå ut i den här kvadraten här, igenom den, så får man extra poäng för de här mittelpartiet. För då har man lyckats bygga den på ett lite mer våghalsigt sätt rakt ut i ingenstans. Men som sagt, ett väldigt lätt spel. Och det handlar om att slå tärningar, rita i resultaten och koppla ihop in- och utvägarna. Det här spelet känns som att det har väldigt enkla regler, men det är inte på något sätt ett lätt och simpelt spel. Det duger för att spela flera gånger och spela igenom. Jag skulle säga att det passar att ta med sig kanske på en resa. Eller varför inte ta ut en spelbricka och en penna och lägga ett kuvert och skicka till en god vän någonstans som bor långt bort. För jag tror det hade passat rätt bra att kunna spela via FaceTime eller Zoom eller något sånt där också. Delarna i spelet håller en bra kvalitet. Mitt problem är att rutorna är lite för små för mig, för mina stora klumpiga händer. Och att jag lätt smetar ut det jag har ritat med liksom handryggen här nere. När jag ska rita i en ruta någonstans i mitten. Men människor som har normala kroppsdelar och inte är som jag, de kommer säkert att kunna spela det här utan de problemen. Ja, det var allting för denna gången. Railroad Inc. Ha det så bra. Hej då.